Vi sitter och äter frukost. Hade du internetkoden? Okej, så jag ska fixa internet nu och sen ska vi dra oss mot en outlet som ligger. Så min frukost idag är bara en croissant, vindruvor och yoghurt med typ honung i. Tova, vad var du? En typ ostcroissant, lite yoghurt och en juice. Till någon yoghurt, strawberry, lemonade och vad man kan. Så tummen upp, nu ska jag äta. Och min outfit idag är bara den här gröna tröjan från H&M säkert. Jackan från H&M eller Zara. Väska från Primark. Och ett par byxor från, vad fan är de från? Zara. Och ett par skor från jag vet inte vart. Din dag? Vi kör det. Jag vet inte, så vi har skor, Adidas, byxor, jag vet fan vart de är ifrån. En svart t-shirt från Kenzo. Så jag vet inte, jacka, vet inte. Ja, så nu, ja, nu väntar vi på vår kompis Tova som ska komma. Och det är fett snyggt badrum här, för det är såhär marmor. Fast vår dusch funkar inte. Gör det inte? Nej, men fan. Så, jipp. Så är det så. Så nu är vi på malet. Och det ser ut så här. Det är väldigt stort och fint. Nu är jag och Tova inne på, vad är vi inne på? American Eagle. Nej, vad är det? Abercrombie & Fitch. Och vi har prövat lite och alltså jag börjar bli så jävla trött. Alltså jag kan inte ens gå för vi har typ gått hela dagen. Men vi ska gå in på några färger till, sen ska vi bege oss hem faktiskt. Och sen ikväll ska vi äta... Vad lyser du för spegeln? Jaja. Och ikväll ska vi äta på någon hamburgerrestaurang, så woho! Vad känner du? Tova ska pröva de här, så nu kan jag inte filma mer. Så hej då. Så nu är vi på Starbucks och nu är det min här. Det här är alltså allting vi har köpt idag. Så nu är vi på väg till den här, vad heter det? Hamburgerställen. Stället? Så... Så nu kommer maten. Här har vi den. Thank you. Mums. Jävlar, jag kommer bli mätt. Thank you. Okej, nu tar jag över här. Ja, jag ska köpa. Vad heter det? Rap. Ja, en rap. Jag är inte bra på det här, men ja. Och sen så ska vi, tror jag, ska vi gå tillbaka. Vi har så jävla ont. Ja, och vi har en bit till vårt hotellrum, så det är lite segt, men det är okej. Vi ska inte klaga, och sen vet vi inte vad vi ska göra, så vi bara hänga. Så, vad tycker man träna? Vi är på väg hem. Ja, vi är på väg hem som sagt. Och nu ska vi bara gå hem till hotellrummet. Och jag kommer avsluta den här vloggen här, för att när jag kommer hem, jag är jävligt trött just nu, så när jag kommer hem kommer jag bara gå och lägga mig. Så vi ses imorgon, hejdå!